Hej, Jonas här från Alpina Dyksport. Idag har vi en spännande nyhet för er som dyker i våtdräkt i varma vatten och vill ha ett par shorts med fickor. Marius har tagit fram det i samma fina material som deras torrdräkt i XR-linjen. De ser ut så här. Två stora fickor på låren, precis som man vill ha. Likadana fickor som sitter på deras torrdräkt. Om vi börjar med midjan så är det resårförstärkt. Både fram och bakkant. Shortsen finns i tre storlekar. Det finns i small, medium och XL. Det är även ordentliga cardboardband i midjan så att man kan justera själv. Och tajta åt eller göra större. Fickorna. Det är likadana fickor som på torrdräkten, så det är ett ordentligt handtag som man lätt får upp. Stora rymliga fickor. Färdigdragna bungee cords för om man vill fästa sin reservmask eller spole. Och även ett litet fack för slates. Det sitter även en dragförsedd ficka. Även den bungee cord. Två stycken. Fickorna har även hål för vatten. Vattnet som bildas i fickan så att det enkelt rinner ut och torkar snabbare. På baksidan av shortsen så är de kevlarförstärkta. Vilket gör att man inte sliter så mycket när man sitter på båtar och så vidare. Gummibåtar. Så. Spännande! Nu kan ni dyka med Mares nya XR-shorts och ha fickor när ni dyker varmt. Tack för mig! Hej!